Där. Nu så går inspelningen och då ska jag börja med att hälsa Mattias Espe jättevälkommen till SSMV som pågår under sitt 50 år faktiskt. Så det är lite högtidligt nu, det är ett jubileumsår vi är mitt inne i. Så, och det är roligt att ha dig här och få berätta om ditt arbete eller ert arbete om podcast. Välkommen Mattias. Tack så mycket. Tack. Kul att vara här. Ska vi ta och vi lika bra sätter igång dig direkt så pratar vi mer sen. Vad säger du? Jag har lagt din presentation här. Du bläddrar med pilarna under. Det är en PDF så att du bläddrar med pilarna under. Upp och ner pilarna där. Så. Precis. Men vad bra. Då ska jag se om det här. Nu ser jag inte mig själv. Det är ju förväl. Men vad ser du inte dig själv? Nej, men det, jo, precis. Där uppe ser jag mig. Där, ja. Men det är väldigt litet. Det passar mig ganska bra. Det blir större när det blir större när jag stänger av. Men jag kan köra. Jag har förberett ett antal bilder och tänker hålla mig ganska fritt kring de bilderna. Och möjligheten att ställa frågor till mig finns ju som sagt det här under, eller så kan man mejla mig efter. Mattias Vepse heter jag. Jobbar på Arbetarnas bildningsförbund där jag arbetar med kommunikation som ansvarig för kommunikation på nationell nivå, omvärldsanalys och lite grann att utveckla det här arbetet. Och jag blev jätteglad att jag har fått frågan om podcast. Det är ju någonting som folkbildningen kanske inte har närmat sig först nu på senare år. Det är ju en företeelse som har funnits under rätt lång tid trots allt. Och innan podcast så fanns ju bland radio och annan webb-tv-produktion och sådär. Nu ska vi se. Sådär, jag tänkte bara ge en bild av vad ABF är för någonting. Jag tror att många har kanske i alla fall sett oss och kanske till och med deltagit i vår verksamhet. Men vi är det största studieförbundet i Sverige av 10 med ungefär en tredjedel av hela folkbildningen på unika timmar och deltagare. 80 000 cirklar och vi har 750 000 deltagare i vår verksamhet. Men vi har en total räckvidd på nästan 3,5 miljoner människor. Vi firade 100-årsjubileum för något år sedan. Vi är strax över 100. Vi finns i hela landet. Och vi är en organisation som jobbar tillsammans. Dels rakt ut emot, direkt emot deltagare i studiecirkelverksamheten. Men en väldigt stor del av vår verksamhet handlar också om att ha en roll gentemot våra medlems- och samarbetsorganisationer. Och jag tänkte återkomma lite grann kring det i den här diskussionen kring podcast och varför vi har gjort den satsningen. Mattias, jag har fått en del frågor om att du är lite låg. Skulle du kunna höja din volym aningen? På samma sätt som du sänkte den förut, fast åt andra hållet då? Så, hoppas att det hörs bättre då. Nu är det högre. Är alla nöjda? Ja. Ja, vi får se till. Ja, ja bra. Jättebra, perfekt. Ja, det här är bra. Jag ska försöka hålla min röst jämn. Men vi har cirka 1000 anställda som cirkelledare 30 000 personer. Så det är en ganska stor organisation då. Vi har en kommunikationsidé och en som man ska ha, en payoff och som många andra organisationer, ett antal värdeord som ska styra vår kommunikation. Och det är det jag tittar väldigt mycket på och ska utveckla då. När jag kom hit så fick jag ärva en kommunikationsplan och ska nu då ta det ett steg till. ABF är en organisation som vill göra en annan värld möjlig, både genom den verksamhet som vi bedriver, men också genom de organisationer som vi har som medlemmar och samarbetsorganisationer. Och sen känner ni igen olika värdeord säkert ifrån era egna kommunikationsplaner. Att finnas i framkant, vara samtida, inspirerande, personliga och intressanta. Så det förpliktigar ju en hel del för en 100-åring då att kunna förverkliga det här. Och det tänker jag säga direkt att jag tänker väldigt mycket kring just kommunikation, att allt kommunicerar, allt vi gör, säger, hör, ser, upplever är en del av ett kommunikationsarbete. Så att någonting som vi lägger väldigt stor tonvikt på är att jobba brett med kommunikationsbegreppet och inte bara liksom fastna i en folder eller i en hemsida eller så. Någonting som jag delar den, antagligen den, både den bilden och den utmaningen med väldigt många som är med här idag.
Vi har två tydliga prioriteringar för de här åren framför oss och vi tar utgångspunkt i våra grundläggande idéer egentligen om hur vi analyserar och ser på samhället. Vi har ju som många andra då studieförbund ett antal då stiftarorganisationer och aktörer som har grundat organisationen och vi är ju en del av arbetarrörelsen men vi är inte en partipolitisk organisation som är värt att säga. Utan vi har ett vidare uppdrag i vårt politiska arbete och därför så har vi som två målsättningar nu att motverka klassamhället och stärka folkrörelsen. ABF har under ett antal år gått ifrån 11 fokusområden ner till 4 och nu till 2. Och det är jag rätt glad för det är ju då enklare att hitta en bärande kommunikation skulle jag säga för det arbetet. Och jag är också glad själv att jag får jobba med en organisation som ändå vågar vara så pass spetsig. Men då går vi in på det som är huvudsakliga så här, temat för det här samtalet. Och det är just podden och podcasten och hur man kan använda den formen och den kanalen för kommunikation i en organisation. Vi vet ju att användandet av internet går upp. Vi vet att människors närvaro på sociala medier och i forum växer och ökar. Samtidigt som vi har en stor andel av människor som är utanför den digitala gemenskapen. Jag tror att det är runt 1 miljon som finns utanför. Den miljonen av människor är lite äldre och väljer ofta bort internet av olika skäl. De finns ju också som en stor del av folkbildningen. Så det är ju en dubbel uppgift som vi i folkbildningssvängen har, att faktiskt demokratisera och ge alla tillgång till det digitala. Det figurerar väl olika siffror, men andelen på Facebook är ju om det är mellan 4 och 6 miljoner och sen hur många som är aktiva då, det är liksom, kan man ju tvista om, men att väldigt många idag finns digitalt är ju sanning. Och hur man då når dem och hur man kan kommunicera med dem blir ju avgörande för att vara en organisation som uppfyller då idén om att vara framtida, personlig och inspirerande. Jag tror det är värt att först att definiera en podcast. Det kan man göra på många olika sätt. Vi i ABF vi identifierade för 1,5 år sedan att det fanns visserligen hjälp att få online när man ville komma igång med sin podcast. Det finns forum och det finns ett antal sajter och några blogginlägg som har gjorts utav duktiga mediamänniskor med 10-punktslistor och sådär. Men det fanns ingen aktör som gav en helhet kände vi. Vi menar liksom att podcasten också är ett sätt att förenkla människors möjlighet att ta del av samhällsförändrande arbete och göra sin röst hörd. Så när jag har läst på lite grann och funderat och när vi utgått från när vi har lagt grunden för vårt arbete så handlar en podcast generellt om att någonting är inspelat. Det här som vi gör nu blir ju en form av podcast om det läggs upp fast i videoform. Det ska vara nedladdningsbart och prenumerationsbart på något sätt. Och det är en väldigt enkel definition. Ordet i sig, för de som är intresserade, har jag läst mig till handlar om att när Apple släppte sin iPod så blev en sändning till iPod och en podcast någonting som började etablera sig på amerikansk marknad först och sen kom det också till resten av världen. Och i Sverige så har ju detta exploderat sedan några år tillbaka. Vi får väl se hur det utvecklar sig. Men någonting som också är viktigt tror jag, det är att säga att det inte är kanske en professionell radio eller en professionell tv-sändning. Det behöver inte vara det i alla fall, utan det här är någonting som kan hålla en rimlig kvalitet som gör att man deltar i ett samtal eller kan ta del av det på ett enkelt sätt. Det är så vi har utgått ifrån de tankarna när vi har format vårt arbete. Och Ben kan skjuta in frågor om det kommer här över, eller om det spelar görs inspel. Jag har gjort lite anteckningar i mina papper också. Men varför då? Varför ska man jobba med podcast och den här formen av kommunikation i en organisation? Alltså, jag tänker visa några andra bilder lite senare i det här samtalet, i den här presentationen. Men för oss handlar det om att öppna upp en ny kanal, dels som ABF för oss själva att kunna lära oss en relativt enkel och billig
kommunikationsväg. Och det är görbart. Jag har en kollega idag som håller i det här projektet som har tagit över och utvecklar ABF Podd, som sa att i de nya smartphone-märkena till en iPhone eller en Samsung så håller mikrofonen idag bättre kvalitet än vad vi liksom kan uppfatta när vi lyssnar. Så att ljudkvaliteten på den utrustning vi har runt omkring oss hela dagen gör att det är väldigt enkelt för oss att ta upp olika ljudklipp eller till och med filma och göra videos och publicera. Allt det här är ju väldigt hett och trendigt och vi har pratat om det under väldigt lång tid. Men vi ser ju också då en möjlighet att tillsammans med våra medlemsorganisationer och våra anställda utveckla det här som ett sätt att stärka upp då internt men också externt. Därför att det är så pass billigt och görbart. Vi i ABF tänkte då att hoppsan, ja. Hoppas ni inte hörde det där, min mail som slog till. Varför i ABF är detta så viktigt? Jo, som jag sa, vi är en 100 år gammal organisation som med många andra slåss om att få vara med och definiera vår plats i ett mer modernt samhälle. Och vi vill ta steg in i en ny digital tid. Men samtidigt också behålla vår infrastruktur som vi har. Som jag sa så finns ju vi på en rad olika platser i landet. Och vi har en väldigt fin lokal verksamhet. Så då ser jag liksom att det finns en möjlighet att nå målgrupper som idag kanske inte finns i folkbildningsvärlden. Vi vet att många som är en del av våra organisationer, gamla folkrörelser, det är människor som har ett starkt engagemang redan och som har varit med länge, särskilt bland de yngre. Och bland de äldre som har varit med ännu längre och har brunnit ännu längre för sin sak. Men det finns väldigt många människor idag som kanske aldrig kommer i kontakt med våra organisationer. Podcasten, som vi ser det, är ett sätt att bryta ner trösklar och erbjuda människor ett sätt att kommunicera. För podden är så unik därför att den kan vara väldigt bred. Den kan ha väldigt stora målgrupper och väldigt bred spridning. Vi ser ju sådana exempel i Filip och Fredrik till exempel, som fyllde Globen med nästan 16 000 personer. Eller Värvet som vi använder som ett exempel i våran poddguide som jag tänkte visa. Ner till att du har väldigt nischade podcasts med väldigt nischade frågeställningar där några intressanta personer, de blir intressanta i bemärkelsen av att de är väldigt kunniga, låser in sitt rum och gräver ner sig på djupet i en fråga. Och det intressanta är att de här två olika spåren är väldigt enkelt att kombinera. Och man är inte alltid, det första vi behöver tänka på när vi gör en podcast är inte att vi ska nå brett kanske, utan att vi ska nå just vår målgrupp. Och jobba då med olika sociala kanaler för att bli kända och så vidare. Men framförallt vara relevanta för oss själva och de som vi tror vill lyssna på det vi har att säga. Under den här korta tiden vi har varit igång i ABF så har vi fått igång ungefär 20 redaktioner runt om i landet. Och vi växer. Det har blivit också en verksamhetsform att likna med exempelvis musikverksamhet som är en av folkbildningens absolut största verksamhetsområden idag. Alltså grupper, enskilda grupper, artister, band som har replokaler där man spelar musik och lär sig allt om att vara ett band. Likväl som det kan göras kan nu också små och mindre redaktioner bildas och formas för att lära sig mer om hur man egentligen gör ett intressant program. Det kan ju i sin tur kopplas till de behov som vi ser runt om i landet. Så jag brukar leka med tanken, vad händer om vi kan demokratisera samtalet. TV4 exempelvis drog ner sina lokalredaktioner. Behovet av lokala röster är enormt. Tillgängligheten idag i kostnad och den relativt låga tröskeln in att skapa så intressanta program är väldigt låg. Jag tror att vi kan se, om vi lyckas så sprida den här kunskapen till fler, då tror jag att vi kan se ett väldigt viktigt behov att fyllas framåt. Och det är någonting som jag hoppas att ABF ska kunna vara en del av, att demokratisera samtalet och skapa en grund för exempelvis någonting som finns i Europa, community reporters och mer en aktivistisk journalistik och så vidare. Så att nå nya grupper, men också gamla grupper. Att alla kan är viktigt ur ett folkbildningsperspektiv. Det får inte vara så att den här nya tekniken som kommer blir svårtillgänglig och otillgänglig, utan
Vi bygger upp vår verksamhet kring att med väldigt enkla medel lära sig att sätta sig ner, föra en enkelt samtal eller göra en intervju, lägga upp den ganska snart på en tjänst och få spridning på det. Vi ser också väldigt många olika användningsområden för en podcast. Som jag sa så kan det ju vara en del av vår cirkelverksamhet exempelvis. Har det gjorts bokcirklar för att flera än de som sitter i det här rummet eller är med i det här samtalet ska kunna ta del av de spännande samtal som förs. Vi vet sedan tidigare utvärderingar av folkbildningen exempelvis, så det gäller ju ungefär samma, skulle jag säga, kunskap om hur, alltså hur kunskap växer, så vet vi att i samtalet mellan människor så blir det en dynamik, och den dynamiken är väldigt svår att omsätta i böcker eller studiematerial. Så att podden har ett jättespännande användningsområde för oss i ABF i alla fall, och säkert också för många av era organisationer, internt eller externt, att visa på de fantastiska samtal som finns och sprida den kunskapen. Och det är lite abstrakt, men jag vet att några avdelningar då har redan testat den varianten, alltså att tillgängliggöra befintlig verksamhet i poddform. Video, det har vi också. Vi har något som heter ABF Play och haft det länge, som vi nu ser över och gör om lite grann. Men video är ju ett svårare format, därför att det kräver rätt ljus, det kräver tyngre utrustning många gånger, och det är lite svårare. Även om det också går att göra enkelt via en mobiltelefon, så är det svårare. Så att när man kapar videodelen och egentligen lägger ut ljud, så är ju det i alla fall för de allra flesta mer tillgängligt. Och dessutom, som ni själva vet som gör podcast eller lyssnar på podcast, så är det väldigt enkelt att lyssna på en podd till och från jobbet, eller när man klipper gräset eller diskar, eller ja, på väg till förskolan när man hämtar barnen, som jag brukar göra till exempel. Så att ABF och podcast har väldigt många olika förklaringar som jag nu har redovisat för. Och den allra sista ska jag säga, att också då att vara en del av vårt, liksom, de kanaler vi bygger upp liksom, genom de röster som vi har, locka fler till folkbildningen och till ABF och visa på att vi är en viktig organisation också framåt. Nu ska vi se. Där. Jag tänkte bara visa några korta så här, eller en teoretisk modell som jag har hittat i har läst lite kring strategisk kommunikation. Det finns bland annat i boken Forskning och praktik strategisk kommunikation, Falkheimer och Heide. Och en politisk organisation kan se på sin kommunikativa spelplan med egentligen att dela upp samhället i olika fält eller målgrupper eller vad man nu vill. Och för ABF, vi har ju massa olika uppdrag när det kommer till vad vi vill åstadkomma. Som jag sa, vi har våra tydliga mål att motverka klassamhället genom att stärka folkrörelsen. Så vi vill åstadkomma en rad olika, ja, vi vill åstadkomma en förändring i samhället, men vi vill också se till så att vi befäster vår position såklart, och växer och gör den samhällsnytta som vi tror oss kunna göra. Och vi har behov av att människor i vår verksamhet, de här väldiga gruppen av människor, att de faktiskt hänger med och förstår och kan utöva inflytande över organisationen. Och det har ju också sin bäring i det här samtalet om podcast. Men jag tittar just nu på interna målgrupper, hur de uppfattar oss och vart vi är på väg och vad de har för kunskap och så vidare. Och det vi vet så här långt i de mätningar jag har gjort är att ABF har väldigt höga siffror kommit till ambassadörer. Vi har väldigt många människor som finns i vår verksamhet som faktiskt delar våra värderingar och som kan tänka sig att genom vår verksamhet vara med och förändra samhället. Då blir ju podden för det internkommunikativa arbetet ett sätt att enkelt kunna skicka ut. Vi har gjort ett antal vid nyanställningar till exempel, så har vi gjort några podcast. Korta snuttar som vi har delat både internt för att snabbt kunna få ut budskapet, men också externt, lagt på Facebookgrupp och visat på exempelvis när vi har fått ett nytt projekt med Berang Miri om social mobilisering, så gjorde vi en kort podd eller en kort intervju i ljudformat och la ut, och det gav en väldigt bra effekt helt enkelt. Folk delade den, folk gillade den och folk lyssnade. Men vi har också andra delar av vår kommunikativa spelplan såklart, och det handlar om hur vi vill se till så att beslutsfattarna förstår folkbildningens kraft och hur
beslutsfattarna ger oss förutsättningar för att göra det arbete som folkbildningen vill göra, att finnas till för de människor som kanske inte alltid har fått alla verktyg från början. Det kan handla om att man är arbetslös eller att man inte har en fullständig examen eller en gymnasieexamen eller grundskoleexamen, eller att man är nyanländ och behöver lära sig språket. Och som alla andra vill vi åstadkomma en positiv mediebild, och det sista vi vill göra är att nå nya och nya deltagare helt enkelt. Och vi tror också genom podden att man talar in i målgrupper som idag inte finns. Jag nämnde det innan. Jag hittade en siffra i Svenskarna och internet som ni kanske har skummat igenom eller detaljgranskat, och en siffra som är intressant är att 60% mellan 26 och 35 år använder sig av webbradio när man ska ta till sig nyheter. Och tittar man på samma undersökning då i den målgrupp som idag är starkast i folkbildningen och i samhället stort, 56-65 år kanske, ja då är siffran bara 15%. Så att podcasten och webbradioformatet, ja, det kan man ju använda då för att nå in i nya målgrupper om man har ett intressant innehåll, om man är intressant. Och vårt arbete handlar ju om att bygga upp en liksom mängd av olika program och låta våra medlemsorganisationer också lära sig. Dels för att lyckas bli bättre internt, men också se till så att man breddar bilden externt. Folkbildningsförbundet jobbar exempelvis med en egen folkbildningspodd. Vi har Konstfrämjandet som jobbar med en podd, och vi har Unga Örnar som gör sin barnreporterpodd, och vi har SSU som gör sin PAMP-podden, och vi har, där jag är med, en egen redaktion, Statsapparaten som är en podd som jobbar med egentligen politik, en podd som ABF, Tiden och några tankesmedier och redaktionerna för Tvärdrag och Libertas, Socialdemokratiska ungdomsförbund och studentförbundets tidningar. Det är en podd vi gör. Så det kan se väldigt olika ut, men jag tror att det här har en potential att också funka som en del av en del av våra egna ägda kanaler för att nå bredare i nya målgrupper kanske. Och Bengt skickade ut någon inbjudan om jag ska återkomma till de här frågorna som har kommit, men Bengt skickade ut inbjudan tror jag om Radio Kill the Video Star eller vad det var. Och när jag tittar på det här så är det klart att det som vi kan konstatera är det jag sa förut, att det digitala mediekonsumtionen ökar ju. TV är ju fortfarande väldigt, väldigt starkt. Det är en väldigt stark kanal. Men de har ju flyttat över enkelt på webben. Jag ser det här arbetet med podd och att digitalisera folkbildningen som en del av att finnas också digitalt. Men sen kan man inte glömma bort då den riktiga eller den analoga verkligheten. Och där är ju ABF redan idag starka. Jag tänkte visa några print screens från hur det ser ut hos oss och vad tankegångarna är. Men vi har fått frågor här om det finns några tips kring utrustning. Och det finns det. Här finns en bra utrustning. Som jag sa så är mikrofonen i en iPhone eller en annan smartphone som Samsung jättebra. Ett bra tips om man är till exempel ute på fält och vill göra en intervju, det är att man kopplar upp sig via högtalaringången här och använder myggan för att då göra en bra intervju om man är på den nivån. Man kan också köpa enkla mickar för runt en tusenlapp för sin telefon och göra fältintervjuer. Sen finns det ju en mängd olika enkla ljudkort som du stoppar i datorn med en USB-sladd som också kostar allt från några hundralappar upp till någon tusenlapp. Men jag tror att tekniken är inte det som ska sätta stopp här, utan kreativiteten måste få gå först. Jag satte ihop en tipslista till våra avdelningar som jag kanske kan mejla till Bengt om han vill ha den sen på just utrustning. Allt ifrån do it yourself till egentligen att bygga en egen studio. Den podcasten jag är med i, vi använder oss av en liten enkel utrustning där man kopplar in högtalar, två mikrofoner helt enkelt. Så sitter vi i ett vanligt rum och det funkar jättebra. Och så finns det nedladdningsbara program som är gratis eller som ingår i de olika datorer man köper, de operativsystem som finns. Det finns en poddguide på vår hemsida som man gärna får ladda ner och titta på helt gratis, ligger där öppen. När det kommer till spridningen kommer en fråga här. Jag är helt oerfaren och undrar vilka sociala medier som används för spridning. Och det är så att det finns idag ett antal publiceringstjänster när man gör en podcast. Därför du får ut en ljudfil som du måste lägga ut på nätet.
Och då finns det olika tjänster. De tjänsterna heter exempelvis Libsyn eller Podbean eller något annat. Någon sån tjänst, det kan man titta på själv. Det finns också plugins till WordPress, bloggar eller Tumblr-sidor eller så. Då kan man koppla sina sociala kanaler rakt in i det CMS:et helt enkelt. Och i den CMS:en kopplar man också in till iTunes, vilket gör att då blir det sökbart i de allra flesta, iTunes och till Google Play. Och då blir det sökbart rakt ner i telefonen på den nivån. Det vi har konstaterat i våran podd, vilket får bli det exempel jag kan, det är ju liksom att söka en interaktion med lyssnaren är det som avgör om du växer helt enkelt. Att ha en aktiv Facebook-sida, en gilla-sida, där man också länkar in. Men att podcasten också får vara en del av samtalet, att det inte blir en envägskommunikation. Och väldigt mycket av de här moderna digitala kanalerna är ju till för att ha en social relation emellan oss som organisationer och våra potentiella deltagare eller kunder eller brukare och så. Ibland blir det och tenderar det att bli envägskommunikation. Och vi försöker undvika det. Så att jag skulle säga att de sociala kanalerna man ska välja, det är liksom de man orkar underhålla. En död kanal är ju inte alls kul och en passiv, icke-inkluderande envägskommunikation är inte heller bra. Om man tar de stora podcasten så har ju de en dialog och relation med sina lyssnare som är ganska unik och som skiljer sig från en producerad show helt enkelt. Jag vet att Kristoffer Triumf i Värvet är väldigt duktig på att både retweeta andra och ta diskussioner på Twitter och så vidare. Även om Twitter är ganska begränsat då än så länge i vilka som befinner sig där. Så att det är en mix och underhålla mixen och hitta relationer med sina lyssnare skulle jag säga. Då kan man nå framgång och hitta en tjänst i grund och botten där det blir enkelt med spridningen så att man slipper sitta och underhålla alla kanalerna var för sig kanske. Den bilden vi har framför oss nu, det är en printscreen på abfpodd.se då. Vi har lagt vår poddsatsning på en egen domän och på en egen sajt. Just därför att vi också ville bredda och visa på en bild av att nu gör vi också podd och det ser ut på ett lite annorlunda sätt. Det ligger lite mer framkant. Men vi vill också testa en modell som utgår lite grann från engagemangstrappan. Att den som letar efter information om hur man gör en podcast ska enkelt kunna sätta igång. Och många gånger både i min erfarenhet från de år jag haft i olika folkrörelseorganisationer på olika nivåer och även i kanske från folkbildningen, det är att vi förväntar oss hela tiden att den som hittar oss ska bli hyperaktiv och lära sig mer om allting och sen göra verksamhet. Och det här poddandet skulle vi vilja ha till att man har en idé, man gör och man lägger ut och lär sig i en process. Så att våran poddguide handlar om att enkelt komma ut. Man kan också ladda ner hela guiden, den som ni ser här. Alltså det är så den ser ut. Det är våran poddguide som är runt 20 sidor. Där står väldigt mycket tips och tricks kring olika saker och så. Men sajten bygger egentligen på tre steg. Att tala om för alla som vi kommer i kontakt med och som jag försökte göra här att podden ska ju vara enkel. Så att utgå från er idé och låt formatet växa fram. Som jag sa innan, har ni en idé om att ni ska bli största podden i Sverige eller har ni en idé om att ni ska bli den mest intressanta om i Skolverkets fall här om ny pedagogik eller om skolforskning eller om PISA-undersökningen, då kanske det är PISA-podden. Som man verkligen nischar sig och har rätt ton, hittar en interaktivitet med den som lyssnar och utvecklar sig och är öppen för förändring helt enkelt. De bästa poddarna, de växer ju och utvecklas och det är en process där man får delta. Så det första jag vill säga är att man hittar den här idén och gör helt enkelt. Och sen utvecklar man formatet. Och sen säger vi liksom att när man har gjort det så då tittar man på att formen, är det två personer som intervjuar en eller bygger vi på att vi gör reportage som vi sitter och pratar om? Ska vi vara skämtsamma? Ska vi vara seriösa? Ska vi alltid leverera en liksom, ja, leverera någon form av konkret förslag eller utvecklingstips i slutet så att det blir en överraskning? Jag vet att en podd jag har lyssnat mycket på är Reklampodden till exempel. Där får man alltid, även, kanske ni har lyssnat på många av er, den är väldigt spännande för de träffar väldigt mycket kommunikatörer och man får
väldigt olika ingångar om varumärkesteori eller kanske om podd eller något annat. Men spikarformen, det är tvåan, att fixa tekniken. Och håll det keep it simple. Se till så att det inte blir för stor process kring inspelning och så. För då tar det engagemang och kreativitet. I den statsapparaten där jag är med så har vi valt att vara, jag tror vi är sex organisationer som utgör en redaktion i vår podd. Vi valde att då vara olika personer med i olika avsnitt. Och sen har vi valt att ta in gäster. Och när vi tar in rätt gäster så pikar ju också lyssnarantalet. Vi har haft Britt Stakston inne till exempel om just sociala medier och digital folkrörelse. Eller Kristoffer Triumf. Vi träffade Veronica Palme från Socialdemokraterna och pratade lite grann om valet och så. Och då märker vi att det är ett jättebra sätt att bli intressant. Eller att ni bjuder in intressanta gäster. Ofta är det mer intressant än att det är hypervälproducerat. Men man ska ju inte få ont i öronen såklart när man lyssnar. Eller blir blind om man ser en videoinspelning. Och tredje är liksom att få ut det här. Spela in och lägga ut. Och det finns massa tips och tricks om hur det där ska bli bra. Men hålla det så tyst som möjligt runt omkring. Och se till så att man har en mikrofon som håller en okej kvalitet. Och det funkar alltså med det som finns i öronen varje dag i sin smartphone. Och ju mer man trimmar samtalen från början och har en ordentlig idé, så kommer ni slippa hela den här efterproduktionen och klippa allting och sådana saker. Någonting som är bra tips, det är väl liksom att ha en intro och en fin intro helt enkelt. Ofta ta en bild till varje avsnitt, lägga en text på bilden och försöka få ut det både på Facebookflöde eller Instagram och så vidare. Man får vara lite kreativ där, men att se till så man då får spridning på de här avsnitten är väldigt viktigt. Det var vad jag hade förberett. Jag hoppas att det gav en liten grund om hur vi har tänkt. Lite kort kring podcast som fenomen. Inte så mycket teknisk hjälp kanske, men lite grann. Stort tack. Jättebra. Jag tog mig friheten att ladda ner den poddguide, för den ligger nu som fil i dokumentationen från webbinariet på sista sidan, så ni kan ladda ner den därifrån också. Ser mig inte lägga upp en del av de länkarna som kom här. I annat fall så lägger jag det i dokumentationen jag skickar ut till er efteråt. Så hittar ni länkarna till det som ni har delat med er här. Det har varit ett rasande samtal i chatten hela tiden med tips om teknik och sådär. Jätteroligt faktiskt. En sak som jag slog mig, utan att på något sätt ha varit vetenskaplig i detta, så hade jag en tanke om att man skulle ha in lite fler folk i det här samtalet idag. Och då tänkte jag, och så känner jag lite folk som kör podcast, så jag bjuder in dem. Och sen så kommer jag på att det blir bara killar. Och då tänkte jag, men jag måste ju kunna hitta några tjejer som kör podcast. Och det var jättesvårt. Jättesvårt kanske var överdrift. Men jag, i en snabb överblick så hittade jag inget folk. Eller jag hittade radiopratare och sånt som gjorde podcast också. Så här, professionella grejer. Men är det så? Är det fler killar som... Är podcasting killarnas medium och bloggarna tjejernas medium? Är det så? Ja, alltså i alla fall livsstilsbloggandet är väl tjejernas medium. Snarare än att vi har sett mycket killar som livsstilsbloggar. Och det är de största bloggarna vi har. Det är Blondinbella och ja, alla de här som är stora. Som jag inte riktigt kan namnet på, för att jag läser inte dem, ska jag erkänna, alla gånger. Men jag har sett den, och där talar man om i några podcast. Det har gått in, alltså, i och med att det här mediet har exploderat de sista 2-3 åren i Sverige, så har vi sett en trend där det gick ifrån att två män satt i ett rum. Och då har vi sett otaliga exempel på Alex och Sigge och Filip och Fredrik. Och ja, till slut så snackar man, de är typ tre killar till exempel. Eller till slut så skrattar man. Men det har också kommit en motreaktion, och då är det två tjejer som sitter i ett rum. Och det kan ju vara så, en varg söker sin podd med Liv Strömqvist med gäst eller så. Så att det finns ju då, det börjar ju bli en balans. Vi har återkommande haft diskussion i vår redaktion där vi också halkat in på det, att det ofta är två killar och en tjej till exempel. I den politiska debatten så har ju representativitet varit väldigt hett under våren och hösten, särskilt efter de här ute i linje 17 och antirasistiska debatten och
Du har ju även annan representation. Det finns en podd som heter Rummet som är jätteintressant, som lyfter perspektiv kring diskussioner om begreppet rasifiering eller andra perspektiv, där man också återkommande diskuterar vem får ta plats i det offentliga rummet, vem får inte ta plats. Och jag tycker så här, här har vi ett ansvar allihopa liksom att påpeka om det blir en obalans, men att också se podden som en möjlighet för folk att ta plats. För det är ju någonting som vi väldigt mycket har tänkt på, att genom att erbjuda den här kunskapsöverföringen då till fler, så kanske vi kan vara med och motverka den skevhet som har funnits och finns kanske på olika sätt. Men ni har ju lite tagit, om jag fattar det rätt, så har ni lite tagit rollen som Filmcentrum gjorde när de bildades. Att sätta kameran i händerna på alla människor och ge ut instruktioner hur man klippte superbra. Och ni gör det med podcast. Och då kan ni ju lägga den liksom, så att säga, aspekten på det, att faktiskt ge röst åt dem som inte har det. Vilket ju är jättebra. Men ändå lite tänkvärt om det faktiskt är så att vissa medier på något sätt appellerar eller tas till sig på ett könssätt, vilket ju är lite så. Anna har skrivit här nu, ska jag säga. Anna menar, jag tror att det hänger ihop med en osäkerhet inför teknikval och en vilja att det ska vara väldigt bra innan det publiceras. Att det finns ett genusperspektiv på hur kvinnor och män tar till sig teknik, ja, det är ju säkert på det viset. Så kan det ju vara, även om jag har själv haft så här liksom dubier kring att börja sända podcast. Men det fanns en podd, den gick tyvärr i graven, hette Fan vad fittigt, som var ganska stor, i alla fall i vissa kretsar, politiska framför allt. Tre tjejer som var väldigt tidigt ute och sände. Nu la de ner i höstas, men de fanns i alla fall i 1-2 år. De var väldigt omtyckta och det var ju samma läroprocess för dem som det är för oss i statsapparaten. Man utvecklar sin form. Men jag tror också att, jag menar, som sagt, om definitionen av podd i Sverige blev Alex och Sigge och Värvet med Kristoffer Triumf, och det är klart att det tar det tid innan det växer, liksom innan det kommer kvinnliga stjärnor eller andra former av stjärnor upp på den här. Ja, Och det är fortfarande en helt ny form liksom. det skulle ju kunna vara så enkelt att livsstilsbloggandet definierade bloggandet och då blir det det som blev stort. Alltså det är också en möjlig sätt att se. Ska se, två tjejer som sitter och snackar Alex och Sigges stil på ett bra sätt är Karins konstgrepp. Kan den heta så? Just det, länk där, vi ligger med den. och så Stickpodden som också är väldigt rolig. Ah, okej. Jag kommer inte ihåg vad de heter, men jag lyssnade på några gånger då. De pratar om stickningsmönster helt enkelt. Ja, jag Det hittade låter faktiskt. sådär, men den är väldigt bra. Jag hittade en entreprenörspodd igår när jag letade. Det var orsaken till min fråga om iTunes där, hur man laddar ner den, för att jag hittade den bara på iTunes och Facebook. Men jag hittade inget RSS-flöde som jag kunde prenumerera på. Men jag lyssnade igenom ett halvt avsnitt bara för att kolla vad det var. Och det var rätt trevligt sådär. Men det var två tjejer. Två andra tjejer som skrev om det. Ligasbo, medieval och genus sändes till för kommande webbinarier. Tja, varför inte? Tipsa gärna i så fall om ni har någon bra person som ni tror skulle kunna problematisera och fundera över det på ett bra sätt. Karin och Sara heter de tjejerna för övrigt då, som kör Just. Alex och Sigge stil. Har ni någon i Skolverket, sex personer som frågar, har ni någon gemensam igenkänning som binder samman alla olika poddar från ABF? Finns det något? Alltså vi lägger upp den på våran då poddsida. Det är väl den enda lilla gemensamma igenkänningen vi har. Så att nej, jag är inte så intresserad av att liksom att kapsla in de olika programmen, utan snarare så här bli en plattform för att folk ska få uttrycka sin röst. Vi håller på att titta på våran playtjänst, som jag sa också i samtalet eller i seminariet, att jobba om vår play så att det inte bara är föreläsning utan också mer utav aktivistbetonad möjlighet att få lägga upp sina filmer och så, kortfilmer och annat. Så jag tror att det kan skapa en bild av oss. Och det gör det ju. Jag menar, vi får ju frågor från många olika håll där man vill lära sig mer och så. Och att vi ska komma ut och diskutera på det och så. Men ABF, ni kör alltså också, eftersom ni är studieförbund, ni kör alltså kurser i podcastning?
Så därför, Man kan ha ungefär som, studiecirklar och workshops, precis. ja, typ. Där har vi entreprenörspodden, men jag undrar om det är Sundhult, om det är den entreprenörspodden, för det här var, jag hittade nämligen en entreprenörspodd som var proffsgjord, som var Filt, alltså produktionsbolaget Filt som gjorde. Karin Just det, ja, det Adelsköld, just det, precis. Ja, men det är nog den. Det är nog den. Tror det är två tjejer, va? Adelsköld och någon annan. Från Malmö. Men den Bekräftat, ska jag lanseras säga. typ bara för några veckor sedan, tror jag. Eller? Ja, de stod i DN. Det var därför jag hittade dem. De stod i DN i helgen. Ja, helt okej. Då. Just det. Bra. Ja, just det, där, kopplingen med sociala medier och podd, eller det är ju ett socialt medium. Det handlar ju om det sociala samtalet. Att det är ju liksom i samma genre, eller samma familj. Så. Du har ju pratat om det, men kopplingen är ju liksom, å ena sidan ska man se att det får ut, och du måste ha en kanal så att du kan prenumerera på RSS-flöde och sådana saker. Å andra sidan någonstans där du faktiskt kan ha ett bra samtal om det. Så. Och ja, då alla medier där man har sina samtal är bra. Ja, alltså. SSM vi ju byggt runt Twitter väldigt mycket från början. Det var där vi byggde vår kundkrets eller Ja, fanbase. just det. Det går ju också att fånga upp de här samtalen i programmen. Alltså försöka Absolut. Slänga ut en fråga och ta in en fråga. Så här, så att, alltså jag tryckte ju på det, att det är viktigt. Liksom. Snarare kanske just exakt rätt kanal, så att få den här dialogen. Så växer man. Alltså, vi förtjänar väl alla våra följare på något sätt. Ja, precis. Och hur den, ja, det är en svår, ekvation liksom. Jag tror att satsar på att man har 5 000 unika per vecka som det är följer bra. oss. Jag tycker det är helt okej. Ja. Och det gör mig också tror att man måste, det är som du säger, man förtjänar dem, och det handlar om envetenhet, det handlar om ihärdighet och fortsätta, och sen alltså innehållet. Om jag gör en usel produktion, whatever, så är det ingen som kommer vilja lyssna på det. Om det är en webbinar eller en podcast eller en film eller någonting. Så att det är någon form av kvalitet, någon form av liksom innehåll som appellerar till dem. Men sen att man är enveten. Vi har hållit på nu i 5 år. Vi har fått 1 000 personer i vår sändlista, vilket känns väldigt bra för oss. Men det har ju växt, och det växer ju fortfarande hela tiden. Så att man måste ju vara enveten. En fråga här då. Hur ofta gör ABF nya podcaster? Hur ofta gör de? Alltså, som jag sa, så har vi 20 ungefär, alltså, redaktioner som finns runt om i landet. Och vi är ute, vi har en person som jobbar deltid, kan man säga, han har lite andra uppdrag upp också, som är ute på våra avdelningar för att sprida kompetensen. Och vi vill ju ute på avdelningsnivå, ungefär som då musikverksamheten. Jag tror att vi kommer se ett större tryck under hösten. Vi har kopplat samman lite grann med vad vi skulle vilja göra i valrörelsen, att försöka jobba med berättandet och lokal journalistik kopplat till social mobilisering. Så jag tror att det kan växa. Vi vill att det ska liksom, vi har väl egentligen ingen så här mål på antal nya podcast, utan snarare så här har vi ett mål om att, jag kommer inte ihåg vad Niklas som sa, men att det ska göra cirklar såklart. Alltså, det är våran bistra verklighet att det ska generera cirkeltimmar på sikt. Annars blir det bara en kommunikationsinsats liksom, som kanske en del av ett varumärkesbyggande och kan tas på det kontot. Men vi vill ju att det ska vara verksamhet i botten. Så vi är ganska glada att det kommer igång 20 olika nu. Vi har varit ute runt om i landet och kört ett antal workshops. Så det är intressant att man kan komma ut i landet och så tänker man att här blir det ingenting gjort ikväll. Av fördomar kanske med publiken och vad man är. Men så lämnar man där med värsta boosten för att folk har gjort. Och det finns alltid en spännande berättelse. Och vi var i Köping i december och jag kände verkligen att det var trögt. För det var i december och var mörkt och kallt. Men jag åkte därifrån med värsta så här, känslan att det här var ju fantastiskt. Jag vill lyssna på alla deras podcast framåt. Och det var 3 olika vi hann med på en kväll som gjorde en kort pilot. Och det är också en lärdom att det finns någonting hos väldigt många människor som är intressant. Och håller man sig till det och hittar sin röst och sin berättelse, så kan man nå sina lyssnare. Vilket också är fantastiskt med nätet och den teknik vi har. Att det liksom, ja, vi behöver inte ha kanske målsättningen att få 16 000 till Globen som Filip och Fredrik. Men vi kan ha målsättning att vara intressanta för de som lyssnar. Och då blir det kul.
liksom. Och det är ju så Och det många kan... spelare i band. Ja, men det är också fara kanske att jämföra sig. Alltså proffspoddarna som är egentligen radioproducenter som har en otrolig fanbase och kan fylla Globen är ganska intressant. Utan det intressanta är att det här är ett medium som sätter tekniken eller produktionen berättandet i händerna på vanliga människor. Det är ju egentligen det som gör det spännande. Radio har man gjort sedan 20-talet liksom, så det är inget märkvärdigt. En grej som jag funderar på, det är lite, på 80-talet så hade vi ju närradion, som var föreningsradio. Det här är ju på något sätt någon form av arvtagare av närradion. Ett sätt att ge radion i händerna, sätta radion i händerna på vanligare människor i alla fall, folkrörelserna. Absolut, det tog ju tid. Det tog ju tid. Jag vet att när jag var på SSU så byggde vi en webbradio då, fick vi kalla det. Och det var 2005-2006, så vi hade en journalist anställd och vi gjorde egna program. Och då var det ju försöket då att digitalisera närradiokonceptet. Det fanns ju inte den här enkla spridningen på det sättet som idag. Och många närradioredaktioner går idag över till mer podcast liksom. Så att det håller jag verkligen med om. Men där fanns väl rättighets... själv, eller så rätt, ja, problem kring rättigheter, bandbredder och annat som segade till processen kanske. Ja, vi börjar med, absolut. Sen, ja. Men sen tycker jag, om man jämför, jag producerar ju mer film, det har ju varit mitt medium, och då blir det ju då video, webbinarier på det här viset. Men jag tycker att det som gör podcasten så attraktiv, det är ju enkelheten. Att man faktiskt, det är lätt att spela in, man kan i princip använda sin telefon, spela in den, ladda upp den, det behövs inget mer överhuvudtaget egentligen. Och på samma sätt så prenumererar jag på ett RSS-flöde, laddar ner den till min telefon och lyssnar när jag har tid. När jag städar eller när jag går en promenad eller löper eller whatever. Så att både enkelheten att producera och enkelheten att kommunicera som faktiskt slår en YouTube-video med hästlängder på det viset tycker jag är ganska spännande. Chris Janglöf talade om ett problem med närradion var den geografiska begränsningen. Och nu kan man nå hela världen. Absolut, så är det ju faktiskt. Vi hade en diskussion här om intranät. Använde ni, för mig du sa någonting om intranät, att ni gjorde det också. Ja, alltså det är någonting som vi tittar på och vi har börjat lite lätt, som jag sa också. Vi har gjort några små piloter på det och skickat ut kopplat till nyhetsbrev och så. Ja, men det går rätt bra. Det får rätt bra spridning. Det sprids ju mer än den nyhetsbrev som vi har. Folk blir väldigt glada att skicka dem ut till sina kompisar och sina anställda. Så att det, men det är inte någonting som vi har formaliserat just nu, men vi ska göra det under hösten. Ja, men det är intressant. Och så precis. Alltså det kunde man gräva lite mer i. Men som sagt, jag tror inte det är många som gör det. Men jag såg att Kungsbacka, Erik Sjöberg, talar om att de gör det. Ja, ingen mer. Men ja, intressant. Li frågar också det här med diskussionen. Alltså en bra podcast har ju en efter diskussion. Har ni forum och sånt för det? Eller finns det någon teknik för att möjliggöra ljudfilsdiskussioner? Kommer det ett förslag här? Är det någonting som vi har hört talas om? Nej. YouTube har ju den möjligheten att om man ser en YouTube-film kan man ju skicka upp ett videosvar på den. Ja, just det. Ja. Det kanske är lite för krångligt. Det är oftast är det väl att man vill kommentera det snabbt. Ja, vi har ju inte det, men jag vet att Matsson och Helin tycker jag är bland de bästa på att jobba med feedback och pudla, även om ni har hört deras. Men jag tycker de är väldigt, väldigt intressanta. De ägnar en väldigt stor del åt det. Alltså Helin och Matsson, alltså det är Aftonbladet och Expressens chefredaktör. Ja, den. Alltså, just de sitter. Ja. Men de brukar ofta köra så här veckans pudling och det här har vi hört och det har vi fångat upp och här är kritik. Och de lyckas väl med det. De har ett väldigt intressant sätt att liksom inte väja för stark kritik. Och jag tror att det också bidrar till att det blir spännande. Även, och dessutom är de ju kunniga på sitt område. Liksom. Men det är en intressant så här mediepodd skulle jag säga. Återigen män, men det är ändå spännande. Chris kommer upp med en intressant fråga här. Det här med STIM. STIM, jag vet, jag höll på med tidigare med video på nätet. Det var inte så lätt.
Jag tror att Stim har koll på det där idag. Det låter ju oroligt och inget bra att de duckar för frågan om taxat musik fortfarande idag. Hur har ni med Stim-avtal och sånt? Vet du det? Vi har ingen musik i de podcast Okej. som sänds idag, men som jag förstått det så går det ju att ha någon slags basavtal som på Stim för just webbradio idag. Men det ska Okej, inte så vara inget som vi och det täcker liksom förslag. podcast, alltså även Ja, det ska nedladdningsbara. det. Okej. Så jag tolkat det utan att ha grävt i med detaljerna. Kolla gärna på deras hemsida. Vi har tolkat det som att om vi skulle vilja köra så skulle vi komma ganska långt på ett basavtal. Alltså Sundhult så. talar om ett abonnemang för poddare. Men det finns, och sen säger det finns gratis musik för podcaster att använda. Ja, men det är skillnad på rättigheten att använda musiken och att den spelas upp. Det vill säga, du kommer aldrig ifrån, det fanns tidigare, så fanns något som hette Podcast Safe Music. Men jag tror det bara handlar om rättigheten att använda den. Du är fortfarande bunden av att betala Stim-avgiften som är den tekniska avgiften, NSC, Nordisk Mediabyrå eller vad heter de, och Stim som är för att du spelar upp det. Så det är olika saker. Men det finns ett abonnemang för poddare, säger Sundhult, så att det låter väl bra. Då kan man säkert lösa det så. Så. Bra, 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 bra. Bra. Vi har några minuter kvar om det finns fler frågor. Använd sig till licensierad musik. Ja. Men jag tror fortfarande så att vi kommer inte ifrån Stim-avgiften även med CC-musik. För det är olika saker. CC gör bara att du har rätt att... Jo. Ja. Men skiljer du på... Alltså, när man producerar film är det ju så att jag får betala Stim även om det är CC-musik i den. Men jag slipper betala den mekaniska avgiften. Den som är till NSC. Vi får gräva i det, tror jag, alldeles uppenbart. För det är det så att man slipper Stim för att man använder Stim. Ja, precis. Sant. Ja, där har du någonting. Men samtidigt, ja, vi får gräva i det. Det är råddigt det där. Jag har aldrig riktigt kommit i fas med Stim så där fullt ut. Det är krångligt det där. Men det är jag för mig att det är som man betalar bara för att man visslar liksom i radio och film. Oavsett vad man gör. Jo, jag tror att det är så att det spelar ingen roll om det är kommersiellt användare. Det är inte det som Stim tar hand om, utan det är alltså rätten att använda musiken i ett verk. Det är det som Creative Commons styr över. Och att uppspelningen är Stim-styrd. Men vi har inte besvarat den riktigt här. Vi får gräva i det och så återkommer vi till det med ett senare tillfälle. Nej, precis. Sundhult säger att det kostar inga pengar, så att det är liksom man kan kanske stå ut med det. Åtminstone med en organisation kan det vara bra att säkra upp Stim. Bra. Finns det några frågor kvar som vi behöver ha svar på? Förmodligen jättemånga, men några korta som vi hinner svara på också. Inte så många just nu. Nej, men då så. Då tänker jag att då, nu ska vi se, nu kommer skrivs lite till här. Ja, precis. Precis. Vi tar och avslutar här, tror jag. Klockan är i stort sett kvart eller halv, vilket gör att det är ganska lagom att göra det. Stort tack Mattias för att du kom och delade med dig av din kunskap. Vi får alla gå in och läsa podd, vad heter den? Podguide. Voidguiden, så heter den precis. Och Ja. lära oss mer och kanske ha en studiecirkel, varför inte? Absolut, ni är välkomna. Vi fortsätter att bredda samtalet med numera med podcast. Det är bra. Jättebra. Stort tack Mattias i alla fall. Och tack till alla er som var med och lyssnade. Nu kommer vi göra ett sommaruppehåll. Och sen så kommer vi att under hösten spurta inför vårt jubileum. Vår festliga jubileumssändning någon gång i slutet av året som jag ser fram emot att få göra. Hoppas att ni är med oss då.
Men tills dess då, så får ni ha det bra. Och vi går till nästa sida där ni kan ladda ner lite dokument och sådana saker. Och chatten finns kvar, så ni kan faktiskt hämta länkar därifrån ifall ni vill scrolla i den. Annars ska jag försöka samla upp dem och lägga upp dem i dokumentationen som jag skickar ut till er. Ha det så bra och en trevlig sommar på er allihopa. Hej då!